Hej på er och välkomna till tredje dagen av Manifest Talks. Och vi kör detta i Zoom-webinar. Det är inte alla som har varit med i ett Zoom-webinar förut, så att vi förklarar lite vad som händer och så. Vi börjar med det här med GDPR och sånt. Vi spelar in det här seminariet så att ni som är deltagare och tittar på det här, om ni räcker upp handen och vill prata live eller synas i bild live, så ska ni vara medvetna om att i och med det så har ni godkänt att vi får använda er bild och er röst i YouTube-sammanhang. Det här kommer att läggas upp på Manifestgalans YouTube-kanal under nästa vecka. Så ni kan gå tillbaka och kika också om det är något extra intressant som ni bommade exakt vad som sades och så. Och sprida bland alla ni känner, såklart. Vi sköter frågor och sånt med någonting som heter Q&A. Det finns en funktion i Zoom-webinar som heter Q&A där ni också kan gå in och rösta upp varandras frågor. Så att om det är flera som har samma fråga att ställa så behöver ni inte skriva det flera gånger utan ni kan bara rösta upp. Och man kan också skriva svar och ytterligare kommentarer på frågor där om man vill fördjupa frågan på något sätt. Så det blir lite enklare att hålla koll. Vi har ont om tid, så att frågor tar vi på slutet. Det är samtalet i panelen som vi känner är det viktigaste. Om ni har frågeställningar och undringar av teknisk karaktär så kan ni skriva dem i chatten. Att jag hör ingenting, vad ska jag göra? Eller sådär. Så de sakerna löser vi där. Chatten har vi alltså bara för lite supportärenden. Så välkomna hit för dagens första webbinar och jag lämnar ordet till Mats Hammerman. Tack Magnus, ja, Mats Hammerman heter jag, jobbar som administratör på SOM och jag är väldigt glad idag att få gå in på dag tre på första Manifest Talks där vi har fokus på musiken. Och det här seminariet har vi då samlat tre stycken artister, låtskrivare och skivbolag i SOM som vi ska utröna vad som hänt med musiken under pandemin, musiken och skapandet. Så jag tänker att vi sätter igång. Jag tänker att ni får börja med att presentera er lite grann och sen också berätta hur er plan för 2020 såg ut innan pandemin och sen efter det så kan vi ta en vända hur det blev. Jag tänkte vi börja Thomas von Wachtenfeldt som dessutom är nominerad till årets folk i år på Manifestgalan kan ju få börja med att presentera sig. Ja, tack. Thomas Wachtenfeldt heter jag. Jag sitter här i min kombinerande studio och kontor där jag sitter och undervisar på dagarna. Jag jobbar på universitetet i Umeå, Uppsala och i Falun faktiskt, men även spela in, jag vet inte vad det börjar bli, en 30-40 skivproduktioner här i den här studion. Studiokontoret som jag har. Ja, om man ska börja vad jag skulle ha gjort. Just nu skulle jag vara på en turné med Sabaton över hela landet här. Med bandet Turkov som jag är med i. Och det sket ju som man pratar på ren hälsingska där jag sitter. Och ja, året som gick var ju många, många uteblivna spelningar med inkomstbortfall på. Jag törs inte ens uppskatta vad det var. Jag har inte kollat efter kanske, men det handlar ju om väldigt mycket pengar. Framförallt sommaren, eftersom jag är folkmusiker bland annat, så har jag extremt många spelningar på sommartid. Det är väldigt få veckor där jag inte har fler än en eller två spelningar. Och det blir mycket pengar naturligtvis. Lyckligtvis har de ju lyckats lösa det här, bland annat Bilda Folk är ett projekt som har släppt fram vissa spelmän och folkmusiker då, så att vi har kunnat gjort konserter hemifrån. Så jag har hållit konserter här där jag sitter vid ett par tillfällen. Även ett annat lokalt projekt här i Hälsingland som heter Hälsingland Live som styrs från Bollnäs och Söderhamns kommuner. Gjorde en konsert med oss i mitt kök i förra veckan som sändes ut på Facebook och även i Sveriges Radio. Har även gjort någon konsert jag gjorde en solokonsert i P2, folkmusiken där i höstas.
Så att det har blivit lite utan publik då i Radiohuset. Men som sagt, det är många, många spelningar som har uteblivit. Däremot så ser jag ju att det har tilltagit, både fysisk försäljning och även digital strömning har ökat under det här året. Och då kan man ju fundera på om det är för att folk har mer tid så att man kan sitta och konsumera musik. Eller vad det kan man bero på, det törs jag inte svara på. Men jag märker ju en ökning i försäljning, både strömnings- och fysiskt mest. Men det uppväger ju inte på långa vägar bortfallet i live-gig helt enkelt. Vilket är ganska betydande. Nu har jag tur, är lyckligt lottad. Jag har min anställning heltid vid tre olika lärosäten. Så att jag klarar mig ändå. Så att det är hemskt för många av mina vänner som är professionella musiker. De sitter i en riktig rävsa eller knipa helt enkelt. Det är inte alls bra. Ska jag då lämna över till Vera nästa? Lite grann. Hur var planen för 2020? Hej, ja, Vera Winter heter jag. Jag är artistlåtskrivare från Stora Lappträsk i Norrbotten och har ju också mitt, precis som ni andra, ett eget litet skivbolag. Jo, men det gångna året, jag hade ju planer såklart, som man kanske alltid har när man är sin egen och liksom driver själv i alla led, så har man ju liksom planer hela tiden. Och jag skulle ha släppt en skiva som jag har skött fram lite grann. Så den kommer släppas i år istället. Men det gav mig lite mer tid att jobba med den såklart. Men för mig var det väl också väldigt mycket att inte kunna spela live. Och kanske liksom framförallt den här... att varje moment i liksom att skapa musik, att presentera den live och att alla steg hör ihop. Och det tycker jag blev väldigt tydligt i och med förra året, att det händer någonting när vi inte kan liksom jobba mot att presentera musiken för en publik live. Och jag vet inte riktigt vad det är, alltså... Det går ju att skriva och skapa och göra musik på många olika och på andra sätt. Men det är ju något speciellt med liksom det här fysiska mötet. Och jag tror att det, alltså både för oss kreatörer och sinsemellan, att vi får energi och ny kraft av att mötas och skapa tillsammans. Och sen det här liksom, kanske sista dopet tycker jag, som för en låt när man spelar den för en publik. Att det är på något sätt, den kan ju fortsätta och förändras och transformeras i olika former efter det också. Men det händer någonting live. Och det har jag saknat väldigt mycket. Och jag tycker att... jag börjar känna liksom effekterna nu, att vad det gör med en liksom på skapande planet, att inte få den där påfyllnaden från kollegor och sådär. Så det, jag stannar där kanske. Går vi vidare till Isabel. Tack Vera. Det är så härligt att få höra andra skapande människor prata om det här, för att jag tror att det är många som, förutom jag, som kan känna sig lite ensam mitt i det här, för att många drar sig undan nu och liksom börjar på ny bana. Men jag heter Isabel och jag kommer från Sundsvall och jag har bodde i Stockholm innan pandemin i 9 år och satsade på musiken på olika sätt och frilansat väldigt mycket som sångerska, men senare tid så har jag fokuserat på min musik genom mitt artistprojekt. Och då släpper jag musiken på egen label, och innan allt drog igång med pandemin så hade jag en UK-turné som var, alltså, typ en miniturné. Jag är fortfarande väldigt independent, men jag var någonstans i min karriär att jag hade väldigt mycket på gång och jag kände att men nu börjar det komma in förfrågningar äntligen efter de här åren i Stockholm, och liksom jag kände att det var mycket nya roliga grejer på gång. Och sen så kom det här när jag var i full gång med att boka
boende till bandet, och jag var så här helt inne i den snurren, och jag var väldigt, väldigt stressad, för att ja, men som ni som också har egen label vet, så gäller det att kunna axla många roller, att kunna, ja, men att inte förutom att du ska göra musiken så behöver du även kunna ha kunskaper inom många olika områden. Och jag var nog ganska stressad när det här hände, så jag hann knappt förstå att så här, oj, nu blir det ingen spelning, jag hade en skiva på gång, och kände att det var lite dumt att släppa precis mitt i allting. Så att jag började jobba heltid på mitt extrajobb i maj 2020, och sen efter sommaren så flyttade jag tillbaks till Sundsvall och byggde upp en liten roddplats på mina föräldrars gård. Så att jag har suttit här och skrivit musik och jobbat härifrån under pandemin. Men det har varit både lätt och svårt. Alltså, man upptäcker väl att ja, men just det här att inte få influenserna utifrån, att inte gå på konserter eller utställningar eller alltså bara prata med andra människor som håller på, det gör ju att man tappar lite energi, tror jag, alltså i kreativiteten. Så att det har nog gått ganska mycket upp och ner. Jag tänkte i början att nu jävlar, nu har jag tid, nu kan jag satsa, och nu behöver jag typ inte haka på alla kompisar som går ut på öl, utan nu kan jag alltid bara sitta och skriva hela tiden, dygnet runt. Men det går ju inte, det funkar inte så riktigt. Ja, jag stannar där. Mm. Men jag tänker så här, jag tror det var Laurie Anderson som sa att ja, men hon är artist och liksom för att få vara fri. Och det tänker jag att många av oss, att det kanske delvis är därför. Men när liksom all struktur på något sätt försvinner, alltså också den här, de små sakerna, och kanske ja, men en turné, eller alla satta datum, allting skjuts fram, då blir den där friheten, då tangerar den att bli liksom läskig, tycker jag. Och någonstans där tycker jag är vi nu, i alla fall för min del, och jag tycker när man pratar med musikerkollegor också, att och nu väntar man ju bara på att det kanske ska börja lite så smått återfinna sig lite struktur igen, så att vi som ändå är vana att tänka kreativt, att vi får någonting att hålla oss i. Jag tänker bara, är det någonting som vad hände då med 2020? Vad tog det vägen? Thomas tog lite grann om att det var liksom digitala konserter och sånt där. Och jag vet inte om du har något mer som hände för dig i övrigt. Men hur gjorde ni, om inte Thomas har, så kanske vad gjorde ni andra av året, så att säga? Alltså började du. Ska jag köra? Nej, men jag kom med i Keychange, som är ett karriärsutvecklingsprogram för icke-män i musikbranschen. Och det var tanken att jag skulle genom dem då åka till UK och spela. Och vi hade, det var mycket planerat. Vi hann precis träffas allihopa då från de olika länderna och i Sverige. Men vi skulle ha träffats igen på Reeperbahn Festival. Men allting blir ju framskjutet. Men då har vi haft som alltså möten tillsammans under året via Zoom istället. Och det har varit väldigt positivt, tycker jag, att ändå kunna ha någon form av gemenskap i när ens arbetsplats ändå har försvunnit. Att liksom kunna träffas digitalt istället. Jag tycker att det är väldigt positivt.
Ja, men jag fyller på lite grann där, vad som hände med mig när det liksom drog igång. För att precis som du var inne på, Isabelle, alltså jag blev ganska upp, jag var rätt upp i varv där i början av 2020, och jag tyckte att jag skrev på liksom och jobbade i studion och skrev mer än vad jag någonsin har gjort, och det pågick liksom hela våren, och jag tyckte att det var ganska, jag menar, obehagligt med pandemiläget, men det möjliggjorde ju ett slags fokus på en sak. För min del blev det då att skriva och sitta och prodda, istället för att ha liksom alla de här bollarna med repa och spela live. Och, så till en början så tyckte jag att det var lite härligt. Och jag så tänkte, Dolly Parton, hon skrev så många låtar i veckan och nu ska jag bara köra. Och tyckte att det var liksom, ja, en ganska härlig... Jag fick lite energi, eller också var det någon slags överlevnads... lite kniven mot strupen, nu måste jag liksom ösa på, just för att det kändes så osäkert med allting. Men ja, jag vet inte om ni känner igen er i det, ni andra. Jag tänker att man påverkas väl olika av den här typen av tillstånd i världen. Absolut, alltså jag känner igen mig i det också. Jag flyttade ju hit till Sundsvall för att sitta och bara mata ut låtar, men det funkar inte så. Och jag tror att det kan vara lite farligt nästan att ha de förväntningarna på sig själv när vi ändå går igenom, alltså vår bransch nu går igenom bland det värsta som vi har varit med om på en väldigt lång tid, så kan man inte heller ha förväntningen att, alltså om det här handlar om att överleva, så måste man förstå att det just är att överleva och att inte producera, prestera, att pusha sig själv för hårt i det, för jag tror att det kan vara göra mer ont, även om jag tänker att det är positivt att rida lite på den här. Om man får energi och känner kreativitet, så det är ju inte något negativt, då ska man ju göra det. Men om man inte känner det, så tror jag att det är jätteviktigt att inte pusha sig själv för hårt. För jag har känt att jag kanske har tänkt att, nej, men nu har jag ju all den här tiden, så nu gäller det att det händer någonting. Men det har ju resulterat i att energin kanske har bara helt tagit slut istället på olika sätt. Och jag tror att det kan vara lite farligt nästan. Tänkte på Thomas, hur tacklar du det med energin och spelandet? Och... Jag tyckte det var intressant som Vera sa, det här med kontakten med publiken. Liksom, den här kicken man har när man har fått till en riktigt fet morspitt på en festival eller någonting. Jag vet det. Fan, det där riffet var bra, det ska jag fortsätta på. Man har liksom känslan för det. För jag har inte tänkt på det riktigt, jag får tacka för dig Vera för det där, men det är faktiskt så man fungerar i mångt och mycket. Men det blir lite så här som, man, ja, som vi skulle ut på en turné nu då och supporta Sabaton. Man har kämpat liksom stenhårt med en skiva. Och så blir det liksom som bara trampa ut i luft liksom. Det vart lite tomt. Sen att den låg toppade försäljningslistor och sånt där, så att visst, det tickar ju på, men det blir ändå liksom inte, man fick aldrig, det är lite så inom metalgenren och även inom andra genrer, att man vill liksom ut och turnera med en skiva och visa upp den här liksom och spela dem live och befästa den här. Det blir liksom ett slutgiltigt testament eller man ska säga, eller ett statement över den här skivan. Och sen går man in på nästa och gör nästa turné. Och det har ju liksom rivits undan. Likadant med mitt andra dödsband som jag är med i Wombat. Vi hade ju flera festivalspelningar som vi såg fram emot i Tyskland, London, Tjeckien och ja, här och där. Som man personligen tycker är intressant att vara på. Få åka, ja, rent titta på andra länder och så vidare. Men framförallt att få stå och morsa liksom på en scen. Det rycktes ju undan. Så för mig har det kanske inte varit så mycket. Och som sagt, jag vill understryka igen. Jag har ju en anställning. Det är mycket, mycket värre för er som lever på musiken. För mig har det mer varit liksom, fasen, det där hade varit roligt. Men jag förstår att det är på ett helt annat, vad ska man säga, på blodigt allvar, på ett helt annat sätt för de som
har sin utkomst ifrån, ja, sitt skivbolag och sitt musicerande. Men ja, jag satt och tittade här och jag har ändå fått ut 5 skivor i år av olika genrer, och spela in en skiva som släpps nu i april med mitt andra dödsband som heter Wackenfeldt. Vi börjar släppa singlar nu i april. Och jag har en halv skiva färdiginspelad med efter en spelman som heter Hultkläppen, som ja, bodde här i faggorna så att säga, som en stor idol till mig. Så att jag tycker ändå jag har förvaltat, och man har fått ett lugn och ro och kunna, ja, skapa nya saker helt enkelt under den här tiden. Men det är klart att jag vill återigen säga, det uppväger inte ekonomiskt bortfall i form av livegig. Och framförallt glädjen och inspirationen man får som i den här växelspelet med en publik så att säga. När man får pröva saker som funkar, man får kickar och kunna komma hem liksom full av inspiration och glädje och kunna göra ny musik helt enkelt. Jag tänkte på, har liksom den musik som ni har skrivit under 2020, har den förändrats någonting? Jag tycker mig liksom, de få konserter jag har varit på som så här coronasäkra evenemang, så blev någonting annorlunda. Det blev liksom folk satt, det var både intimt och inte intimt på samma gång. Liksom, att folk satt glest ifrån varandra och banden spelade annorlunda tyckte jag. Jag tyckte också att visst blir det lite annorlunda att skriva musik när den inte liksom har en live, en sån där uppenbar slutmål att spelas live. Har ni några spontana, känner ni att musiken har påverkat, eller pandemin påverkat musiken som ni har skrivit under det här året? Alltså, jag tycker ju, jag får ju ofta höra, varför skriver du så deppig musik och så melankoliskt och sådär. Och jag tycker ju att musiken som jag har skrivit under året är lite lättsammare. Och min teori är en vanligt liksom. Det finns väl fortfarande något vemod kvar. Men jag tänker att jag kanske har skrivit den musik jag själv behöver just nu. Lite mer än att jag, som jag brukar, grotta ner mig i allvaret och det vemodiga som jag ibland brukar känna att jag tycker att samhället behöver mer av. Men eftersom allting är så liksom allvarligt nu på många sätt, så ja, men jag tycker att min musik har blivit lite, den är ju långt ifrån liksom happy, men ändå lite mjukare och lättare, ska jag säga. Ska jag ta över, eller är det Isabel? Kör du. Ja, jag vet, jag har nog aldrig skrivit så aggressiv musik som jag har gjort nu. Framförallt den där skivan som kommer att komma ut i april med Wackenfeldt. Det är nog det elakaste jag någonsin har gjort. Och det finns en sorts frustration över det här, som jag upplever vara ett totalt hyckleri, när man liksom stänger ner konserthus och sånt medan kollektivtrafiken går för fulla muggar. Vi har ministrar, till och med högsta ministern vi har, som är ute och julhandlar och sånt. Och dagen innan han sagt att det här är livsfarligt. Och jag tvivlar inte på att det är livsfarligt. Jag har nära bekanta som har dött med den här covid. Så att det är inget snack om att jag inte tar det här på allvar, det här pandemin. Men det finns någon sorts frustration också i den här orättvisan som många musiker har vittnat om under det här året. Att vissa saker hålls öppen, man kan flyga flygplan, men man kan inte gå på en konsert och så vidare. Det finns en inkonsekvens i hela det här handlandet som jag tycker är ganska tafatt. Eller ja, jag vet inte vad man ska kalla det. Och det kanske har speglats av i den här, jag har aldrig skrivit politiska texter så, och jag skulle inte säga att de här är politiska heller, utan det är väl snarare någon sån här allmän liksom sparka mot makten punktexter liksom, oavsett partifärger eller vad det, ideologier eller vad det är för någonting, utan ett allmänt missnöje med en sorts allmän tafatthet tycker jag från maktens sida.
Alltså vi är verkligen levande exempel på att vi verkligen behövs. Alltså det tänker jag på när ni berättar om att musiken ändå återspeglar det som ni går igenom just nu. Tycker jag är fantastiskt. Men det jag tänkte på, Mats, var att jag har framförallt, tror jag, påverkats av just att inte ha någon mottagare av sin musik, så har det påverkat min bild av mig själv som skapare eller som artist eller låtskrivare, för att alltså, det har blivit mer viktigt att göra musik utan att tänka på mottagaren. För att kanske innan så jobbade jag väldigt mycket projektbaserat och inför någonting, och liksom att det blev väldigt mycket jobb ett tag. Och nu har jag känt att jag haft ett behov av att göra det jag själv verkligen tycker om, och vilket har resulterat i att jag har gjort mycket mer själv och bestämt mig för att producera skivan helt själv. Vilket jag inte hade tänkt från början, utan jag hade tänkt att jag skulle samarbeta med olika producenter och så. Så på det sättet så har det verkligen, just det här att inte ha någon mottagare och att få lite tid, har påverkat musiken på det sättet. Men med själva låtarna vet jag inte riktigt. Det har jag inte skrivit så mycket nytt under tiden, så att vi får se vad som händer. Jag tänker på det du sa, Isabelle, om självständigheten, att vi kanske är en yrkeskår som liksom är rätt självständiga, tänker jag, redan från början, och nu liksom på många sätt tvingas bli ännu mer självständiga och självgående, och att det är lite så här på gott och ont, tänker jag. Jag vet inte, vill vi vara så självständiga? Men jag tänker, du sa om att din plan var egentligen att jobba med olika producenter, och nu har du gjort mycket mer själv, att det, ja, men den här liksom, det dubbla, att det har ändå kommit ganska positiva saker också, och för det kan jag känna igen mig i, att jag har tvingats lära mig nya saker för att det inte har gått att träffas på samma sätt, och det har varit väldigt kul och intressant, och jag har precis är med i ett nytt globalt nätverk som heter Mink, som är ett kvinnligt producentnätverk, och vi ses också digitalt och delar tips och peppar varandra och har lite föreläsningar, och att det har liksom uppstått en hel del sådana nya samarbeten och forum, och jag är inte lika rädd för att använda Zoom och andra sådana liksom digitala grejer, så att det är mycket, jag är rätt analog i vanliga fall, så att det finns ju lite sådana positiva saker också, tycker jag. Jag tänkte jag ska kasta in en sista fråga här. Vi har nog fått några frågor i Q&A också som jag tänkte adressera sen. Men jag tänkte också, vad har liksom inspirationen lite grann? En del av er har redan berört det, men vad händer med den när man liksom inte får så många möten? När liksom man missar live-delen, man träffar inte lika mycket folk. Hur har ni tacklat inspirationen under det här året? Alltså jag tycker att det har gått så, alltså upp och ned, men med betoning på nedåt. Alltså inspirationen har inte alls varit densamma, och jag känner som att det är en tank som jag behöver fylla på, och när jag träffar någon, alltså bara ett socialt möte, så kan jag känna att jag får lite påfyllnad i den här tanken. Men den är jäkligt tom nu, alltså, måste jag säga. Och
jag försöker att påminna mig själv hela tiden om att det här är för jävligt. Det är inte kul, det är på något sätt. Och jag känner att ibland så blir jag lite anti hela allt med Zoom och det digitala, för att jag känner att vi har ju ändå förlorat någonting på det här. Och vi är ju de som har fått kanske betala ett väldigt högt pris i hela den här pandemin. Så att, ja, den här inspirationen, den... jag försökte inte reflektera för mycket heller över att det just är slut, för att om jag går in i det, då kan det kännas ännu mer becksvart liksom. Men så att det är mindre inspiration helt enkelt. Vad ska jag köra? Jag tror att för min del, att jag gick in i något läge där jag har gått liksom på någon slags överlevnads... ja, det är ju inte lika mycket påfyllnad av så här härlig inspiration, men jag gick in, jag slog någon så här lite autopilot, att jag så här, ja, men jag ska skriva varje dag, jag ska alltså bara liksom något utan att tänka så mycket på vad det blir. Och så har jag liksom försökt skapa någon sån struktur för mig själv. Och veckorna har ju gått och månaderna, och nu har det gått ett år. Men jag håller ju med Isabella. Så för några veckor sedan så träffade jag liksom två personer, två liksom musikerkollegor på samma vecka. Och det, alltså jag skrev en låt ihop med en och åt lunch med en annan. Och det kändes så här, wow. Det var liksom... Ja, då blev jag påmind om hur det kan vara, och då känns det tomt. Och jag var med någon liknande faktiskt. Jag nämnde den här digitala konserten jag och min kompis Thomas Södlund hade. Han bor på Alnö. Isabel sitter, vet jag. Så jag var dit och repade inför det här, och då var det lite så här, oj, hur fasen gör man då? Ska man åka hem till någon liksom? Ja, men Thomas Samba är ju läkare, så att det borde vara okej. Så jag åkte hem till Thomas där på Alnö utanför Sundsvall. Och alltså, man var som en kalv på grönbete, som man säger. Man fick spela ihop liksom. Och jag var så lycklig att se Thomas och få spela på riktigt liksom. Och så sen när vi fick göra den här konserten då. Och vi hade ju ingen publik, det var ett kamerateam som sprang omkring i mitt kök liksom med kameror, och det satte ljudfarbror Stefan där och fixade med ljud. Men man var liksom, ja, man vill ju visa upp sig, så är det. Man är exceptionist, det är därför man håller på med det här i mångt och mycket. Men bara det här kamerateamet och Stefan då som skötte ljudet, då, ja, det var sån lycka. Och framförallt att få vara med Thomas och spela med Thomas som är privat väldigt, väldigt god vän också då. Så att det där levde man på ganska länge efter, i flera dagar. Jag blir glad när jag tänker på det fortfarande. Så att det är klart att man saknar ju väldigt det här scen, och framförallt, ja, publikkontakt återigen. Jag tyckte att du satte bra ord på det där, Vera. Det här växelspelet. Jag har fått massa frågor. Ja. Ja. Jag kan svara på Hasse Lindgrens fråga. Många vittnar om att man har fått tid och ro att skapa. Har det skett i ensamhet, eller har ni funnit digitala former att samarbeta med andra konstnärer? Mycket har skett i ensamhet. Men jag har faktiskt testat att skriva vid två tillfällen har jag skrivit via Zoom. Och det funkar ganska bra, men båda låtarna har nog liksom runnit lite ut ur sanden, men de finns ju där och de går ju att ta upp vid ett senare tillfälle. Så att det går absolut att samarbeta på det sättet, men det är inte alls samma sak. Och jag känner att den här energin som man kan få av att träffas och skriva tillsammans, det utbytet är väldigt speciellt, och den kemin är svår att liksom känna av via Zoom, tycker jag. Men jag vet inte, det kanske inte var 100% svar på frågan. Men... Mm.
Jag fyller i lite där, eller du kanske var på väg, Thomas. Nej, men för jag tänker det är ju, att det blir så tydligt hur viktiga de här mellanrummen är. Alltså, när vi träffas och skapar fysiskt. Att vi pratar ju inte bara om exakt det vi ska göra och skriva och spela och hur. Utan trots att man kanske jobbar med helt nya kreatörer ibland så är det ett sånt fint samspel, tycker jag, som måste till för att man ska kunna skapa tillsammans. Och det ger ju så mycket, alltså både glädje och värme, och man får prata om viktiga, intressanta saker. Och så de där mellanrummen är ju svåra att hitta via det digitala. Det finns liksom inte plats för det riktigt. Och jag tänker, ja, det är svårt att läsa av människor på samma sätt som man gör när man ses i ett rum. Jag kommer en till fråga från Hasse som jag kanske skulle kunna svara på. Det var, hur har den mentala styrkan påverkats av brist och vanan av att få livepublikens uppskattning från scenen? Det har vi berört lite grann, att man fylls inte på med det här liksom nya energin, så att säga, så att man kan börja göra nytt. Men det här med fortsättningen på frågan lyder, finns det några digitala kanaler som ger ett alternativ till en återkoppling? Och jag har haft tur och glädjen att få ha den chansen att få sitta här hemma och hålla låda liksom för en webbsänd publik, eller en webbsänd konsert för en publik. Det som jag upplevde, den återkoppling man får, den är tyvärr, den kommer med en fördröjning. Just de här plattformarna vi använder, eller den lösningen vi använder, Zoom via Facebook, det gjorde att det var ungefär 20-30 sekunders fördröjning så där. Och då skulle jag samtidigt sitta och svara på frågor som kom upp. Och samtidigt var de alldeles för sen, så att det var ett väldigt stressmoment, även om det var roligt att få någon sorts återkoppling. Man får lite hjärtan som snurrar upp så här när man säger någonting, även om det kommer 20 sekunder för sent att lista ut. Så att visst, det blir en viss digital, men den är ju extremt futtig jämfört med att liksom och stå och spela till dans på en spelmansstämma 2 på natten till exempel, när man har 20-30 par som dansar till sin fiol, eller om man står på en metalfestival och den blir en fetare och fetare morspit liksom. Det går ju inte att byta ut det. Den energin har inte jag lyckats fått via de kanaler jag har fått hållit konsert, vilket jag är mycket tacksam över att ha fått gjort, men det går inte att byta ut det digitala. Så är det bara. Mot mänsklig samvaro. Det har kommit in en till fråga här om att det gjordes en undersökning av Musikcentrum Sverige i våras där en ansenlig del av musikkonstnärerna funderade på att byta yrke. Och då har vi, hur har vi tänkt kring vår framtid som yrkesverksamma konstnärer? Och det, alltså jag tänker att det vi gör och våra yrken, det är liksom så sårbart redan från början. Det finns, det är väldigt små marginaler redan från början. Och jag tänker att, eller jag kan ju bara tala för mig själv, att det är liksom, det tänker man ju titt som tätt i vanliga fall. Så här, jag kanske ska göra det där, eller jag kanske ska börja plugga det där, eller att man har liksom parallellplaner för att, just för att det är en så tuff vardag, verklighet och bransch. Men jag liksom börjar tänka väldigt mycket på all tid som jag också har investerat i att skapa musik, att spela, att öva, som ju nu är det liksom, ja, det är snart liksom 20 år som jag har lagt på det här. Och det skulle kännas väldigt tråkigt att behöva liksom, det skulle ju inte vara bortkastat bara om jag skulle börja göra något annat. Men det skulle kännas lite tråkigt. Hur har ni tänkt där, Isabelle och Thomas? Ja, alltså det där är så himla känsligt, kanske särskilt i början av en karriär. Och att jag tror att det är många som kanske är i min sits
som är vad kanske är på en språngbräda in i någonting, som kanske har lättare att välja en ny riktning och fokusera helt på det. Jag tycker att det är jättesvårt, för att jag själv har ju verkligen, jag har ju börjat att kolla vad ska jag plugga upp för betyg, och för att verkligheten är ju vad den är. Det går ju inte att komma ifrån, och jag kände som Vera sa där, att redan innan, att år efter år söka efter de här stipendierna och göra harva på med trubadurgigs och sjunga på begravningar, liksom, att när man gärna vill skapa, men alltså och bara göra sin egen musik eller skriva åt andra och så. Nu tappar jag bort mig här på frågan, men absolut så har det kommit tankar om att plugga, och men kanske inte, alltså inte att byta riktning helt, eftersom man ändå har investerat en väldigt väldigt lång tid på att öva och att, ja, men jobba med musik på olika sätt. Ja, som sagt, jag har ju mer än en heltidsanställning om jag räknar ihop mina tre olika anställningar. Och det är ju också ett val jag har gjort. Nu jobbar jag i och för sig, jag jobbar som musiklärarutbildare, jag jobbar på musikproduktion i Falun, och så jobbar jag med musikvetenskap i Uppsala, så jag får ju minst sagt min dagliga dos musik tillgodosett. Men jag har gjort ett medvetet val att ha ett 8-5 jobb, för att då kan jag göra den musik jag vill. För jag vet att den musik jag håller på med, liksom gammelgubbdöds eller svensk spelmansmusik, det är ju inte någon kioskvältare direkt när det gäller att tjäna pengar på. Men det är det jag vill hålla på med. Och då får jag ta skeden i backen, vad ska jag säga, och ha ett vanligt jobb. Men nu är jag lyckligt lottad återigen, för att jag får ju jobba med musik dagligen, fast på andra sätt, genom att lära andra musik då, på olika sätt. Så att det är ju mitt val jag gjort. Men återigen, jag tycker det är väldigt, väldigt tråkigt, minst sagt, att se alla mina goda vänner och musiker, kamrater som lever på det här på heltid, som har det enormt tufft just nu. Det är inte roligt att se. Vi börjar närma oss slutet. Några minuter kvar, så att det var en fråga kvar om olika tips på digitala mötesplatser. Och sen tänkte jag att ni skulle avsluta med någonting. Vad tar ni med er från det här hemska 2020? Är det någon, det finns ju elände, finns det ju hur mycket som helst. Är det någonting positivt som ni kunnat ta med er från 2020 in i 2021? Jag tror att jag verkligen har förstått att jag har insett att jag är en skapande person som kommer behöva göra det, oavsett om jag pluggar till präst eller att jag blir läkare. Liksom, och att även om jag har ett extra jobb så kommer jag alltid att vara låtskrivare och behöva få ett utlopp. Och även om alla scener bara stängs ner så kommer jag fortsätta. Och att det har jag verkligen insett under den här krisen, att det får mig att må bättre, och hur viktigt det faktiskt är att ändå fortsätta trots att man inte har en mottagare eller trots att man inte har några pengar. Det har jag tagit med mig. Ja, jag tar vidare. Men jag tänkte, några tips på plattformar var det, va? Som var en person som undrade. Och jag tycker att det, ja, men som såklart, och Skap och Stim och alla liksom organisationer och institutioner som arbetar för oss kreatörer, att de har också blivit väldigt viktiga, liksom, för att få känna någon slags gemenskap. Och det kanske de alltid har varit, men jag tycker det är de här nyhetsbreven som man kanske inte alltid, eller i alla fall inte jag, alltid har läst tidigare, att nu när de har kommit i mejlkorgen så
så har det känts så här, som att man har liksom, jag har en koppling till någonting. Jag är en del av något annat. Så jag tycker ju liksom att de organisationerna, det finns ju Facebook-sidor och hemsidor och nyhetsbrev man kan signa upp sig på. Och där via dem har i alla fall jag fått mycket bra tips och på saker som man ändå kan hitta på digitalt. Och vad jag tar med mig från året, var det så du sa, Mats? Något bra från året? Ja, det är väl lite det du var inne på, Isabella, att jag vet inte om det är bra eller dåligt, men att skapa och göra musik, det är liksom, det är ett ok, tycker jag. Jag har fattat att jag nog aldrig kommer komma ifrån det och vill inte det heller. Fast i perioder så vill jag nog det. Men det kommer att finnas med mig, och det känns ju också som en trygghet någonstans. Att jag tycker jag har blivit lite tryggare i min musiker- och artistroll. Jag som inte har någon högre konstnärlig utbildning tycker ändå att jag har under det här året som har gått verkligen identifierat mig som en artist och musiker. Kanske för att jag så här, man har kämpat på mer än någonsin. Så det tar jag med mig. Ja, jag vet nu vad jag ska... Rent musikaliskt, ja. Jag vet, egentligen så är det kanske mer på ett personligt plan att det här har varit ett väldigt bra år för mig, eftersom jag har jobbat borta. Jag jobbar 53 mil från mitt hem under många år i Piteå på Musikhögskolan där, och sen har jag jobbat i Umeå på universitetet sedan 2015, vilket har inneburit att jag har varit borta från min fru och mina döttrar alldeles för mycket. Och inte minst då sen när sommaren kommer, som jag nämnde tidigare, så har man väldigt mycket spelningar som folkmusiker eller spelman, så att man är ute och ränner hela sommaren också. Och det här året har jag verkligen fått vara hemma med mina döttrar, och inte minst min yngsta dotter, en liten sladdis som föddes i november. Hon är 1 år och 4 månader nu då. Hon har ju verkligen fått följt från födseln, och eftersom jag har undervisat här hemma hela dagarna på de lärosäten jag är. Och jag har inte varit ute och spelat hela somrarna. Så att det har väl gett en annan ro, en annan glädje kanske i livet i allmänhet, och det återspeglas väl på musiken också, antar jag. Även om jag påstod här att jag aldrig skriver så aggressiv musik, men det är mest ett hat emot externa makter, så att säga, som jag tyvärr inte kan rå över själv. Men att stärka familjen har varit väldigt trevligt. Jag tyckte det var väldigt en bra avslutning ändå där, för nu har vi gått lite några minuter över tiden. Jag vill tacka er så hemskt mycket. Jag är oerhört imponerad av att ni lyckas själv. Jag är en sån här som är uppvuxen i repokal och har inte lyckats fått ut med en enda låt under det här året, för det har liksom inte gått att repa. Så det, jag är så imponerad, och det var inte kul att få höra era upplevelser. Jag vill tacka er alla tre. Stort tack, och så ses vi igen om det är en kort paus, och så börjar nästa seminarium 14.00. Stort tack allihopa. Tack ska ni ha. Tack. Hej då. Hänga lite. Ja, verkligen. Ja. Tack. Hej då. Hej då. Är vi kvar nu bara? Nej, har inte jag. Vi är